Hej, hej. Jag ska också igen. Tänkte prova köpa lite Pringles. Först ut är Pringles Cheese and Onion, alltså ost och löksmak. Mansin med sina fina mustasch och ögonbryne. Jag gillar Pringles, jag tänkte så prova alla sorterna. Tar de här är brittisk tillverkare, tror jag. Av en konstig anledning, tror de är det. Ja, jo, det står där. Jag kan fokusera texten. Distributed in UK by Kellogg's Orange Tower, Seaford, UK. Mm, de är brittisk tillverkare, tror jag. Nicht för Deutschland. Ha! Det är inte tänkt för Tyskland, där ser man. Ha! Ja, nu kör vi ju. Där ser ni ju. Cheese and onion smoken. Jag vet inte många det finns. Köpt den på Citygross i Malmö. Prova den. Jag gillar Pringles. Oftast glömmer man köpa dem i affärerna. Man köper de vanliga trådiga chipspåsarna. Men Pringles är mycket goda, tycker jag. Nu ser man öppna där i flärpen. Man öppnar med. Tänka få upp den. Eller, där kommer den upp. Jag gillar Pringles. Tycker de goda. Vad heter det? Once you start you can't pop, eller vad heter de? Står inte till och med den fåniga gamla sloganen. Once you pop you can't stop, vad fan det var. Mm. Det luktar gott i alla fall. Nu kör vi. Så ser de ut. Det är egentligen inte riktiga chips jag har hört. Det är ju pressad potatismassa. Därför är exakt alla exakt som vanlig modell. Vi provar. Mm. Smakar väldigt gott. Mm, nu kan jag göra. Ja, hyvla på ost med sån osthyvel. Mm. Ja, typiskt. Jag tycker de är goda. Mm. Naja, ha det gott. Gilla, följ och kommentera med videos. Ha det gott. Hej, hej.